uppe där detta har hänt finns vår reporter Jon Lundström som har träffat ett vittne och kunnat ställa frågor om hur det här ingripandet och insatsen gick till tidigare ikväll där man grep Majed. Vi ska lyssna på det samtalet. Hur många var de som kom? De var mycket. Kanske 8 bilar. Okay, det står där kanske 8 polismänniskor. De var med vapen och de springer till dörren. Okay. Och de slår dörren och de ropar att polisen öppnar dörren, polisen. Alla blir rädda när vi hörde så. Och vi tittar när de kommer inne. De tar 2 man. Ja. Jo. En man tar dem direkt och tar 10 minuter kanske. Okej. Ja. Men det gick ganska långt till då? Jo, det förhållandevis lugnt. När de kommer, de tar dem först. Men de står här. Jag vet inte varför. Men från den här balkongen är du ganska nära. Det är liksom 10 meter. Ja, precis. Han du bli rädd eller? Nej, inte så mycket, men jag är så nyfiken vad som hände. Okej, jag tittar så vad som hände. Och nu jag läser i SVT i internet att de tar en man, han är terrorist. Vad tänker man då? Jag vet inte, men du har bott vägg i vägg med en jagad terrorist. Nej, jag vet inte vem är honom, men förstår du att vi trodde inte att det finns en man terrorist i Boliden. Okej. Jo, bara så. Men du har sett den här mannen tidigare? Hur länge har han bott här? Han har bott här i... Han har bott här kanske 3 veckor ungefär. Ja, och jag har sett honom bara gå till Ica och komma tillbaka hem. Och de säger att de sett honom i All Star. Han går och dricker. I Skellefteå då? Jo.